idag är det fredag och idag är det fotbollsträning för mig. Idag tänkte jag vlogga, men där ni bestämmer. Så jag har precis lagt ut på Insta. Så nu ska vi se vad jag ska ha för kläder. Jag ska ta fram typ två olika och så ska jag lägga ut det på golvet. Så ska ni få bestämma vad jag ska få ha för kläder idag. Jag har plockat fram två olika outfits och det blev de här. Så nu väntar vi på vilket jag ska ha. Så medan vi väntar på det så går vi ner och väljer frukost. Nu har vi varit ner och tagit kort på vad jag ska äta. Nu tänkte jag fråga om jag ska ha kvar flätorna eller om jag ska ta bort dem. Så vi får väl se vad ni svarar sen. Det är inte jättemånga som har sett detta än, men vi får väl vänta ett tag och se. Nu har ni röstat och så här blev det. Så det blev de här kläderna. Och det var jättebra för att de här kläderna tycker jag jättemycket om. Så nu ska vi gå ner och äta. Nu äter jag. Och nu väljde en macka. Så här blev resultatet. Och jag var faktiskt lite sugen på gröt idag. Men ja, ni sa att jag skulle äta macka. Så jag fick äta macka idag. Nu fick vi lite bråttom. För min taxi kommer snart. Jag har med allt det här. Jag har paddan och det. Jag får ha det så. Så tar vi ner väskan. För att jag håller fortfarande på att äta. Men vi måste. Alltså. Det kan ni faktiskt inte bestämma. Men jag har ju en padda vi skriver i varje dag. Så den måste vi skriva in. Här är paddan! Nu har ni bestämt. Och det var faktiskt rätt jämnt om jag skulle ha kvar mina flätor eller inte. Men de flesta ville att jag inte skulle ha kvar dem. Och det var väl tidigt. Jag vet inte. Men nu har vi bråttom istället. Jag ställer igen. Typ här så länge. Och så försöker jag ta loss de här flätorna. Nej, för de här flätorna har jag haft typ sen i onsdag, så jag får ha änglahår istället. Så ni ville ju inte att jag skulle ha kvar dem, så vi tar väl loss dem. Och min taxi kommer typ snart, så vi har lite bråttom. Så det hade ju varit lättare att vara kvar, men ja. Vi tar rosett i håret istället. Tror jag. Så. Får vi ta tofs och borsta. Jag har tagit ut flätorna och jag fick hjälp och sätta dit en rosett och sånt i mitt hår. Nu har min taxi kommit, så nu så ska vi se vad jag ska ha för sko på mig. Nu så har ni väljit att jag ska ha de här skorna på mig. Och så här blev resultatet. Så det var rätt många som ville att jag skulle ha de här skorna. Så de tar vi på och sen så tar vi bara jacka. För att jag skulle fråga det, men jag hinner inte riktigt så långt. Så att vi får bara ta en jacka här nu. Nu sitter jag i taxin och ska åka till jobbet. Så jag tog den gröna jackan bara lite snabbt för att jag hann ju inte. Alltså, det kändes som att det blev lite mycket att göra i slutet. Men ja, jag hann i alla fall fixa allting jag skulle och ni hann bestämma lite. Så nu åker vi mot jobbet så får ni bestämma mer där. Jag kom inte fram till jobbet så nu så ska vi bara gå in så ska vi se vad det står på mitt schema idag. Nu har jag kommit till jobbet och de hade redan börjat lite när jag kom så vi har haft igång. Nu ska vi fika och jag tänkte faktiskt fråga er på Insta om ni tycker att jag ska fika eller inte. Så vi får väl se vad ni tycker. Nu har jag precis frågat er på Insta vad jag ska pärla, om jag ska göra svarta prickar eller vita prickar. Och sen om jag ska lyssna på musik eller podd.
Så vi får väl se vad jag ska göra. Nu har jag frågat igen och ni tyckte att jag skulle pärla vita prickar. Men det blev lika mycket om jag ska lyssna musik eller podd. Så jag tänker att där får jag välja själv och då vill jag helst lyssna på podd. Så nu pärlar vi vita prickar och lyssnar på podd. Och ni undrar kanske varför jag gör så många vita prickar. Men jag håller på med olika spel. Alltså jag pärlar olika spel. Så just nu håller jag på med ett Otello. Och här är liksom spelplanen jag har gjort. Så nu gör jag de här man ska flytta runt med. Och de är ju svarta och vita. Så därför gjorde jag de vita prickarna idag. Så det är för det här spelet, för att jag kan fatta om många tänker bara, varför ska du bara göra massa vita prickar? Men det är liksom till spelet. Men nu ska vi så snart äta, så vi går väl och äter. Nu har vi ätit och jag frågade er vad jag skulle göra på middagsfesten. Och jag skulle faktiskt göra TikTok, tyckte ni. Så att, ja, då får jag väl göra lite TikToks. Nu så är rasten slut och nu så ska vi titta på film och vi ska faktiskt titta på klassen, så jag har lagt mig här i sackon. Nu har jag kommit hem och jag har precis frågat er på Insta vad jag ska göra. Antingen sätter jag mig vid datorn och ja, kanske börja redigera lite och lite sånt, vem vet. Eller så ska jag sätta mig och fixa till insamlingen. För jag ska med mamma på marknad på söndag. När ni ser denna är jag på marknad i Sönderösjö. Och ja, jag tänkte försöka samla in pengar till insamlingen där. Så nu är den stora frågan, vad ska jag göra idag? Nu har jag frågat er vad ni tyckte och ni tyckte att jag skulle att jag skulle förbereda allting för marknaden på söndag. Så det gör jag då. Så jag tänkte att ni som inte vet om det här mitt projekt Kärlek vinner, vi kunde prata lite om det nu medan jag satt här om typ måla hjärtan. Det är ett projekt jag startade för att vi pratade på jobbet om att kärlek inte var okej i alla länder. För att i vissa länder blir man dödad om man var ihop två killar eller två tjejer. Och jag tyckte det var jättedumt. För jag har ju två pappor. Och tänk då, hade vi bott i ett annat land, då hade mina pappor kunnat bli dödade för att de var tillsammans. Och vad hade hänt med oss då? Alltså, nej, jag vill inte ens tänka. Så jag ville göra någonting åt saken och därför så tänkte jag, men jag startar en insamling och samlar in lite pengar. Jag vet att pengar kanske inte kan fixa allt, men det kanske kan hjälpa till lite. Så jag har fått in 600 än så länge. Så jag hoppas på att kanske få in lite mer nu när jag är iväg på marknad. Så vi kan väl hoppas på det. Nej, men varför ska man inte få vara kär i vem man vill? Jag tycker det är så dumt. För det spelar väl ingen roll om det är en kille eller tjej man är kär i.
bara man är kär i någon, eller? Så, ja. Jag vill i alla fall göra någonting för att kanske kunna hjälpa till lite. Jag vet att jag kanske inte kan liksom göra allt, men lite. Om alla gör lite så blir det liksom att man gör någonting och ja, det kanske funkar i slutet. Alltså mina pennor är så roliga nu. Jag har målat hur många saker som helst med de här, typ hjärtan, bokmärken och allt möjligt. Men det håller fortfarande lite, de är fortfarande rätt så stora. Jag har redan tagit slut på andra som är slut nu. De pennorna är slängda för att de var typ så här minismå. Men nu när vi ändå sitter här så kan vi, jag fråga er. Vad har ni tyckt om en sån här vlogg? Alltså, är det kul att ni får vara med och bestämma? Jag har funderat på att göra den här länge, men jag har liksom inte vågat. För jag vet inte riktigt om alla tycker det är kul. Eller så här, så jag bara, ska jag eller ska jag inte? Men så tog jag en chansning idag. Så det verkar som att ni... Det verkar som att ni tycker det är kul i alla fall. För det är många som svarar på Insta. Men ja, jag ska bara sitta här och måla lite nu och sånt, så vi ses om en stund. Egentligen nu så skulle jag åka till fotboll, men det är för stormigt ute och det är typ regn och så här. Och vi tränar ute, så de här på villan, de sa att jag inte får träna idag. För jag har typ varit lite sjuk och så här. Och min näsa har typ inte varit så bra med att andas och så. Så de så har ringt tränaren och sagt att jag kommer inte idag. Och jag blev rätt ledsen, för jag tycker jättemycket om att träna fotboll. Så... Just nu är jag inte jätteglad. För jag hade verkligen längtat efter att få träna. Men... Ja. Så jag är inte jätteglad. Men... Jag vet inte. Nu så här på villan, det är liksom bara... Äta kvällsmat och fredagsmys och sånt. Och det gör jag ju med alla andra här. Och då kan jag inte filma eftersom inte de får synas. Så jag tänker faktiskt att jag avslutar här. Ni har ändå fått se mycket av min dag. Nu är det ju typ kväll, för vi ska äta kvällsmat och sånt. Men jag har typ ingen lust att filma heller nu längre. Eftersom jag blev så ledsen. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om vloggen idag. Och jag hoppas ändå att den blev rolig att se. Att det var roligt att få bestämma vad jag skulle göra. Men klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela på med, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv, hej då!